Varmt välkomna till Philadelphia onsdag, de här bibelstudierna som vi har tillsammans för att vi vill bli fler medvetna efterföljare till Jesus. Vi tänker att det här är ett verktyg för dig att kunna bli mer medveten som efterföljare till Jesus. Och vi kommer under några veckor utgå ifrån Romarbrevet och ikväll så har jag tänkt säga någonting om kapitel 5 och trons väg i en människas liv. Hur ser den ut egentligen? Så följ med mig nu till Romarbrevet kapitel 5 och vers 1-5. Det står så här. Då vi nu har gjorts rättfärdiga genom tro har vi frid med Gud genom vår Herre Jesus Kristus. Han är ett oss tillträde till den nåd som vi nu lever i och vi är stolta över hoppet att få del av Guds härlighet. Med den så, vi är stolta över våra lidanden eftersom vi vet att lidandet skapar uthållighet. Uthålligheten, fasthet och fastheten hopp. Och hoppet sviker oss inte, ty Guds kärlek har ingjutits i våra hjärtan genom att han har gett oss den helige Anden. Den här rättfärdigheten som Paulus talar om, den talade Niklas om förra veckan. Jag skulle varmt rekommendera att du går in och lyssnar på det bibelstudiet. Men rättfärdighet kommer ju från förbundsteologin av att du och Gud, ni har rätt relation. Det finns liksom ingenting, ingen vägspärr som står emellan, utan du och Gud kan ha rätt relation med varandra. Det är ingenting, allt är glömt, du och Gud är på rätt bana igen. Och man kan säga att allt det här har, har Romarbrevet handlat om. 1-4 så handlar det om liksom, tro, det handlar om liv, att man ska leva. Och eh, i Romarbrevet 1, låt mig bara läsa det snabbt, 16-17 så står det så här. Jag skäms inte för evangeliet. Det är en Guds kraft som räddar var och en som tror, juden främst, men också greken. För evangeliet uppenbaras nämligen en rättfärdighet från Gud Genom tro till tro, som det står skrivet, den rättfärdige ska leva genom tron. Den rättfärdige ska leva genom tron, säger Paulus. Och Hans Johansson, som har skrivit en kommentar till romabrevet, han säger att det finns en, ett sätt för oss att förstå detta från första till fjärde kapitlet och femte fram till kapitel åtta. Det är en olika betoningar, men låt mig bara säga det. Första, 1 fyra. Det handlar om att den rättfärdige ska leva genom tron. Och sen i 5-8 så säger han, den rättfärdige ska leva genom tron. Alltså hur ser egentligen det här livet ut i tro? Låt mig säga någonting kort om detta, några korta punkter. Det första som jag tror att vi måste bara inse, det är att det verkar som att tron, det är Jesu verk i en människas liv. Vi kan inte göra oss rättfärdiga, det är Gud som gör det genom Jesus. Han säger också att Jesus har gett oss tillträde till nåden, att Guds kärlek har ingjutits i våra hjärtan. Det är Gud som gör och vi som tar emot. Så rättfärdigheten, den har Gud löst för dig genom Jesus. Det du kan göra det är att ta emot, precis som Niklas sa förra veckan. Så en sak kan du göra, säger Paulus, det är att du kan vara stolt över att du har del i hoppet om Guds härlighet. Och sen säger Paulus också att du kan vara stolt för dina lidanden. Den kan vara lite tuff ibland, men det verkar som att Gud ändå kommer att bära dig oavsett om du kommer lida eller om du kommer leva och känna att livet är underbart. Gud kommer vara med dig. Han är på din sida. Och sedan säger Paulus någonting om en process som händer, det är en hoppfull process. Han säger att först kommer lidandet och det skapar uthållighet. Uthålligheten, säger han, det skapar fasthet och fastheten i sin tur, den skapar hopp. Och detta hopp sviker oss inte, för Gud har utgjutit sin kärlek genom att han har oss den heliga Ande. Så fyra stycken saker, kort nu om den här trons väg. Det första är att du är rättfärdig genom tron. Det andra är att du har frid med Gud. Nummer tre är att du har tillträde till nåden. Och nummer fyra, du blir fylld av den heliga Ande. Det första som jag nästan kan hoppa över det är rättfärdig och du blir rättfärdig genom tron. Så här säger Paulus också i romabrevet ett kapitel tidigare i 4 och vers 3-5. Ty vad säger skriften? Abraham trodde på Gud och därför räknades han som rättfärdig. Den som har gärningar att peka på får sin lön inte som en nåd utan som en rättighet. Den däremot som står utan gärningar men tror på honom som är syndaren rättfärdig, han får sin tro räknad som rättfärdighet. Alltså Jesus, han räknar oss som rättfärdiga. Är vi det? Ja, genom det Jesus gör och genom att vi tar emot det så blir vi på god fot med Gud igen. Resultatet som Paulus säger, när du blir rättfärdig inför Gud, när du blir räknad som rättfärdig, det är att du får frid med Gud. Låt mig bara säga någonting om det, punkt två, du får frid med Gud. Vad tänker du egentligen när du hör ordet frid? När jag tänker på det, då tänker jag på Kanske första dagen på semestern eller kanske den 23 december ni vet, när alla grejer är gjorda, alla julklappar är inköpta, julskinkan är klar och du kan bara ta det lugnt. Inga måsten, inga åtaganden. Det är frid. Vissa tänker att det är så. Det handlar om en intern en känsla. När Paulus talar om frid, då är det snarare inte en känsla utan snarare ett faktum. Alltså oavsett om du känner frid, så har du frid med Gud. Det är inte så att du måste ta bort alla distraktioner hela tiden för att hitta den här friden, utan det verkar som att mitt i ditt liv, mitt när du kämpar mot olika omständigheter, när du har olika utmaningar, där och då har du frid med Gud. Varför då? Inte för att du själv har gjort någonting, utan för att Gud ger dig den friden. Alltså, frid verkar inte vara någonting man får i, i avsaknad av massa saker, avsaknad av något. Utan snarare så är frid någonting vi får i närhet av någon, av Jesus själv. Jesus ger dig Guds frid. Han gör att du får ett del av den. Och friden finns i Jesus. Och vi kan ju ofta koppla ihop det med en känsla. Jag tror snarare att du ska tänka att friden det är ett faktum. Även om jag inte känner på insidan så har du frid med Gud. Kanske är det lättare att tänka. Frid och fred i Bibeln är samma ord, eirene på grekiska. Det betyder i princip att du, du har frid eller du har fred. Fred är ju avsaknad av krig. Det är ju den grekiska tanken, de är lite mer negativa. De säger det avsaknad av krig, det är fred. Vilket betyder du och Gud, det finns ingen, ingen kamp mellan er. För det verkar som att det här fredsavtalet, tänk dig det, fredsavtalet, det är påskrivet. Och det är Jesus som har skrivit på det för dig. Så du har frid med Gud. Nummer tre då, om det första är att du är rättfärdig genom tron, det andra är att du har fått frid med Gud. Nummer tre, du har tillträde till nåden. Paulus säger han har gett oss tillträde till den nåd som vi nu lever i. Teologer här presenterar två stycken tankar på vad detta skulle kunna innebära. Jag som västkustbo gillar den här första, men jag tror inte att den är helt sann. Där använder Paulus mer nautiska termer. Han säger att det är som en båt som ska lägga till vid, i en hamn, vid en kaj. Och den här kajen, det är den som möjliggör tillträdet till land. Så när man kommer med båten, då lägger man till vid kajen som gör att du kan komma till land. Problemet eller nackdelen med detta är, vad blir Jesu roll i detta? Vart finns han i detta? Snarare tror jag att man ska tänka mer kungligt. När man skulle komma inför kungen på, på Bibelns tid, då var man tvungen att först ansöka om det. Och sen var någon tvungen att ta dig till kungen. Som skulle klä dig rätt, du skulle vara värdig att komma inför kungen. Den här Kunga, kunga liksom, besöket som du skulle göra, den du går med till kungen, den som tar dig till kungen, det är Jesus. Det är han som banar vägen för dig så att du och Gud kan ha rätt relation. Jesus säger ju så här i kapitel 14, och vers 6. Jesus svarade, jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern utom genom mig. Jesus tar dig. Till Gud. Du har möjlighet att få en relation till honom. Du har tillträde till den nåd som du nu lever i. Och ordagrant så står det faktiskt att vi står i den nåden. Vi lever i den, vi står i den. Vilket betyder när du tror på Jesus, då har du placerat dig i nåden. Det sista, det är att du blir fylld av den helige anden. När du tror på Jesus, när du blir räknad som rättfärdig, när du inser att jag har frid med Gud och jag har tillträde till nåd, då säger Paulus att Guds kärlek ljuts in i ditt hjärta genom att han ger dig den heliga Ande. Vilket betyder att Anden är den som följer dig, Anden är den som kommer leda dig, Anden är den som kommer tala, Guds kärlek in i ditt hjärta. Så att det förhoppningsvis får sjunka in och du kan känna det. Men kom ihåg det, jag tror att det här är det du ska komma ihåg, friden. Den är ett faktum. Du är gjord rättfärdig genom Jesus. Du kan ha frid med Gud. Gud välsignar dig.